Då är det dags för nedsläpp. Gästande Tingsryd naturligtvis i vitt och grönt och Djurgården i sina ordinarie färger. Ska vi se hur inledningen på den här matchen blir. Ungefär 1,5 i 5-4. Klasen lämnar över. Nu måste ju ringa för Djurgården. Keller meten framför mål, ostörd. Finns med igen. Där kommer målet. Tyler Keller. Med sekunder kvar i 5-3. Spel 1-0 för Djurgården. Först i det här läget. Misströstar inte speciellt länge. Klasen fångar upp pucken. Och gav över. Och så Keller. Klasen häktar pucken bakåt. Klasen kommer loss. In framför det mål. För Djurgården. Det lönar sig, det jobbet. Blomgren är målskytten. Och Eltonius måste... David Blomgren, hans andra den här säsongen i sin tredje match. Axelsson styr i blå. Ja, kan det här hålla för Tingsryd? Jag undrar det med de här spelarna inne. Dick Axelsson styr vidare. Fint spel Djurgården. Men där är pucken i mål. Men det såg nästan ut som man skulle bränna läget. Men visst blir det mål till slut. 3-0. Bockemålis på knäna hela tiden. Där ligger pucken retfullt nära att Eltonio ska kunna lägga magen på. Men, och det går i hand förstås, offensiven. Att man bara har gjort 4 mål på 5 matcher. Och den här matchen, lång tid i numerärt överläge. Och då kommer faktiskt målet. Med 22 sekunder kvar. Det var ju irriterande för Andrén som var så nära att hålla nollan. Det är Jake Stella. Hade varit i Nordamerika i ECHL. Sen han lämnade Färjestad juniorhockeyn. Han, det är väl ett hopslag där. Ja, det var Christian Bull som fick målet. Nej, det var Stella. Helt sant. Det var Bull som passade fram. Jaha, och mål igen för Tingsryd. Synd då bara för gästerna att matchen är klar. En bra bit bredvid mål, men som styrs på vägen. Nåväl, det var ju väl för Djurgården då att man hade gjort 3 mål innan det där. Så att man ändå kan gå segrande ur detta.